Du är bara sjunger. Okej. Då är det alltså bara rövstånd emot. Ja, fast jag umgås inte i homosexuella kompisar, så jag vet inte. Men det får Bellman ta den homosexuella kretsen. Vad gör du här då? Jag? Nej, jag gillar bara att vara här. Det här är inte homosexuella krets. Usch. Vad tystare det blev nu. Ja. Varför du filmar? Du gillar inte det? Nej. Visst har du musik där? Ja. Mm.